var två däck på rymdfärjan. Och sen Sunny, som satt på mellandäck tillsammans med mig. Jag satt längst bort till vänster, hade trängsta platsen. Längst ben hade kort utrymme, minst utrymme. Och det går kanske dra ner ljuset här också. Jag behöver ingen ljus så blir det bättre. Jag ska se vad jag får. Så, starta motorerna. Vi ligger där några timmar. Först startar vi motorerna, sen när boskrona brakar loss. Då finns det ingen återvändo. Då vet man att man åker någonstans. Och det var en underbar känsla. Skakade rätt mycket. De här små boskrona, de ger rejält kraft. 44 miljoner hästkrafter. Och de kompis som köper en bil och skryter upp sådär. Det är många hästkrafter i bilen. Kom igen, 44 miljoner hästkrafter. Men det annars är det 2012. Ska lyftas upp. De brinner 2 minuter. Och då är det sagt, det mest kritiska minuten är någonting man kan göra egentligen. Men efter det så blir det lugnare. De kopplas bort och faller ner i Atlanten. Det fallskärmar återanvänds faktiskt. Här ser vi hur de kopplas bort. Bilder från själva rymdfärjan och en av de här är från en av boostrarna. Här fortsätter rymdfärjans egna 3 motorer som får då bränsle från den här jättestora tanken. Jag tror att mycket miljövänligt, det är flytande syre, flytande väte som blir vatten som...